Skansen invigdes 1891. Skansen är en flygrej. Skansen finns över havet, massor med olika djur. Hästar, kor, grisar, höns, getter, får, krogen, stora björnar, stora, stora gungan. Där har vi även en stora gungan. En restaurang som heter en krog som heter rakt fram. På Skansen spelar man också in julkalendern. Va? Fråga. Vi spelar också in julkalendern. Fråga här borta. Tunas jul. Skansen är ett fint ställe att åka till. Under sommaren, juni och juli, efter midsommar. Det här. Juni och juli och lite i augusti spelar min, har de en sak med sin allsång på Skansen. Där man får lyssna på vacker musik. Men observera, inga väskor är tillåtna. Om man ska ta med sig så får man ta med sig byxor och ha plånboken i och åkortet i det själv. Så att du kommer ihåg det. Jag spelar in nära Tunas jul. Även andra aktiviteter som kommer stå på hemsidan. Så jag kommer lägga in här. Så Skansen är en riktigt fin ställe att trosa på. Gamla grejer. De har gammal bestimmack. Solen upp här. Vad heter det? Telefonbutik. Skansen finns. Så. Kaffe och hembakat. Skansen är riktigt fint. På sommaren och på hösten. Hembakat. På vintern så brukar gymmarknaden ha varit aktuellt på Skansen. Apotek. Då kan man köpa fina saker. Apotek finns också där, men jag vet inte om det är aktuellt att gå in där. Det fina små hus från 70-talet och framåt. Här går man. Det finns andra hus som Bollnäsgården, Skånegården och mycket annat. Kyrka finns också där i Skansen. Som heter Sankt Lorenz kyrka. Skansen är byggt för alla. Samma sommar som vinter. Midsommar kan man fira på Skansen. Om man vill. Skansen byggdes 1891. Jobbigt. Över 1,347,000 besökare 2022. Besök till Skansen. Skansen finns även nära till museum, till Nordiska museet, Gröna Lund och Hasselbacken. Och även annat. Hasselbacken ligger utanför Skansen och även cirkus som man kan se på teater. Nu på Skansen visas allsång på Skansen med alla artister som Magnus Uggla, Kisse Sjögren, Tom Sjöberg, Lotta och Bettan och många fler. Nej. På Skansen finns även dyltor man kan gå. Skansen har hö och höskullar. Där kan man uppleva hur det var förr i tiden, på 1800-talet och längre bort i tiden. Men Emil Lundberg har liknande så här. Skansen finns mycket aktiviteter att göra. Han har sagt glädje, jag vet ju den. Att se på Skansen. Skansen är folk, vissa folk utklädda som de var förr i tiden, på 1800-talet och fram och bakåt i tiden och framåt. Potatis som här. Så lite som Emil Lundberg och vi på sak och Emil Lundberg och Madicken och andra filmer som växthus här. Och även Virasbällen. Ser så samma kläder. Och där har vi en vita staket med röd topp som de har på många gårdar och det i förr i tiden.
I Småland bland annat finns det. Här har vi gammalt hus. Ett växthus. Ja, det har vi ett gammalt växthus. Och då kommer vi till... Där har man toaletter som... jag tror de har dem nu när det är Allsång. Och med andra artister som uppträder. Ja, toaletter. Och då är växthus. Så, utsikt. Man kommer ihåg, ingen... Det är växthus. Inga väskor är tillåtna. Under, det är växthus. Det är Allsång och underhållning. På ja. Skansen. Det är ett växthus som man kan sitta inne i. Det är en flock. Ja. Massor om det regnar. Om det är dåligt väder. Som det är idag. Idag var jätteskönt väder. Varmt. På Skansen. Här har du även någon glassbar. På Skansen. Ja, Skansen finns mycket att se. Någonting. Jag vet att ni gillar Skansen. Nu var där. De lägger. Mycket att se. Skansen är både till för stora och små barn. 93. Så han har... Nej, jag tror inte det. Så... Stesund Skansen. Och även har vi... Anna-Greta Leijon var chef på Skansen. Tyvärr så gick hon bort. Tragiskt. Och andra har varit chef på Skansen. Som ni vet. Och Skansen finns mycket. Jag har inte mass. Kommer gå här. Bra här. Sortering på Skansen. Ida tänkte gå med sin mamma. Med sin mamma. Hon gjorde det här när hon hade. Mycket bänkar. Mycket plats för både barn och vuxna. Sitta och äta sig matsäck eller annat mat. Maktet är för måsar och andra djur. De är vill ha mat. Jag gjorde inte för det. Jag sa till dig hemma. De är världens... De du kan är värsta, i morse, värst på Skansen. Och Skansen finns även en livboll som Skansen tygger i om det ska hända en olycka. Och några småbarn ska ramla ner och de måste vara nyfikna. Här har vi miljöcentralen på Skansen med olika man kan kasta. Flaskor och andra saker. Är det en bro här? Nej, det finns mycket att se på Skansen. En gammal tunna har ni här. Som gjorde de förr i tiden. Båtbyggaren i moderna... Här är en liten bro och en liten vagn. Som de hade när de körde. Ja, mjölsäckar bland annat. Om de var på Skansen så har de många... mycket vatten. Sälar finns också där. Som ni kommer se snart. Men de, jag var där, de matade dem. Här har vi en gammal båtbyggare som gör en båt. En gammal klippmaskin. Och annat. En liten bänk att vila på sig. Om man är trött i benen. Kan man sitta där. På andra sidan finns det gamla hus. Ja, Skansen är jättefint att gå till. Har ni varit på Skansen förut, dokumentera gärna till mig. Skansen är jättefint på sommaren och även på vintern. På vintern kan man även gå på julmarknad på Skansen. Jag kan skriva upp med julmarknaden här på Skansen. Och andra aktiviteter också som höstmarknaden. Och det är för folk och barn som har höstlov och nu har sommarlov. Höstlovet börjar vi i oktober. Sommarlovet börjar vi i juni, alltså midsommar. Eller innan midsommar till augusti. Tror jag att det är 8 veckor. Du kan bli midsommar. Barna. Det är väl gammal midsommarstång på Skansen. Skansen firar midsommar precis som vi andra. Och då är mycket folk. Då är livet värre där på Skansen. Japp. Och fjol. Hoppas ni tycker om det här. Här man kan gå in i boden ni också. Kommer, ni får, min syster gör det. Nu kommer jag att lämna över till en så här folkmusik. Det är Skåne. Som är gammal dagsmusik. Som tillhör det här. Fjolklippet från Skansen. Hoppas ni tycker om det här. Tryck på tummen upp, tryck på ringklockan, prenumerera på min kanal, han och andra och vad snabbt som andra, hus nästa gång och gå på Skansen. Alltså barnen kommer uppskatta det och även vuxna. Så gärdskål som du vill ha. Tack för mig, jag har en gärdskål, gammal gärdskål. Oj, han gammal. Hoppas ni har det bra.
Hej. Han får Eva av Emil Lundberg, va? Jo, han var en gammal vagn. Fort är den? Alltså, de hade förr i tiden. Som man har Emil Lundberg. När Emil sa att du körde soppskålen i huvudet. Det låg. Då åkte han sån där vagn. Och även när de körde till marknaden. Då åkte en sån där vagn. Ja, här är ett gammalt hus från Skåne. Skånehus. Så det finns mycket saker. Skånegården bland annat finns i på Skansen. Det finns mycket att se på Skansen. Så hej, Sveis. Ja. Ni får det bra nu. Det var augusti förra året. Då var det augusti. Kolla upp det. Jo. Ja, du är med. Ja. Ja, kom nu. Ja, då ryser det damer med sinne för. Hej då. Jag får inte gå in då. Jag vill svalka sig på en gång. Det är fem. Ja. Ja. Som lyssnar till hans sång. Det här är någonting. Det här är någonting. Med handen på hans bröst. Gå inte ut för din och det drar. Nu har vi ska ge ut, har vi två. Ska vi gå så först då? Ska vi lyssna? Vi går till den här först. Här. Här har vi jätter. Här är vi får i alla fall. Ja, men vi ska gå dit också. Orkar gå. Får för jord. Jag vet. Här borta finns det mat i djuren. Du vet där vid den lilla djurparken i Aspudden. Det är också mat i djuren. Så är det. Nu är det. Finns det någon? Ja. Jag har också får. Och hästar. Och grisar. Och höns har man. Så lilla kanske man. Lilla kanske. Lilla mamma. Han är på vår djur. Han måste upp det. Sälja på. Här går vi in. Ja, det är det. Som lyssnar till hans sång. Och säger hustrun vänligt. Med handen på hans bröst. Gå inte ut för din mor. Det drar och du förstör din röst. Ska vi köpa vatten? Vatten sen. Ska vi köpa vatten sen? Pappers kvar.
han stig in och han liknar till grön och kraft för kyl. Sockerträdet. Här butik, kan de ha fan vatten där inne? Brännäslor. Det är brännäslor. Här, kom mamma, kom, kom. Det här var på gorgen under las. Det här var på fågel. Det här var på fågel, ja. Det här var på fågel, tror jag. Under las kanske, jag ser. Det här var på fågel, ja. Ja, som vi har. Jag skör upp på gojan och skör över det. Så pippi. Det är pippi som. Pippi också på skolan. Jag vet inte vad jag går alls. Jag går inte på skolan. Det är lika törstigt. Här borta har vi lika törstigt. Här har vi ut. Vi ska gå och se dem här först, djurna. Kan vi se de här djurna först? Det är små stenar. Kullerstenar. Där ligger en säl. Och solar. Ja, det ligger en sol. Måsgift eller vad är det för? Ja. Där kommer en. Man kan gå ner och upp på landet. Som lyssnar till hans sång. Jag kan ju dricka också. Med handen på hans bröst. Gå inte ut och det drar. Grindasberg. Då tänkte vi bara se. Det är som att jag vet ingenting. Vad är det bästa han ser djuren? Då ska vi ha honom. Ska vi dricka honom sen. Ja, lallaruset. Men det sa det ju. Gör du ingenting? Ja. Har en vacker hustru. Hon står i hans butik. Och det kommer det. Och från munnen langas brödet. Till kisten där hon står. Och mera magen sjunger. Nu vill hon sälja.
damer i butiken som lyssnar till hans sång. Och säger hustrun vänligt med handen på hans bröst: gå inte ut för din måde drar och du förstör din röst. Ja, det måste ju tacka. Fyr vi? Jaha, fest. Kolmården. Furevik. Alltså var Furevik också var med. Så var vi också i lilla djurparken till sig. Lilla har ju fått djurparken med igen. Ut som ner. Han tar ut som ner. Och så kommer med i kolen och tar ner. Undrar han sig och han liknar till den grönen och kraft. Jag ser inga djur. Jag synger ju den. Kom, så vill jag det. Så här. Kamer. Kamers kniv. Så vill jag kolla här. Det ser rött. Ja, men vi kan få kolla så vi ska göra sånt här. Då är det fram då. Och här. Här. Älgar då. Eller är det ren här? Jag kan kolla om det är någon skylt. Som lyssnar till hans sång. Handen på hans bröst. Ja. Gå inte ut för din måde drar och du förstör din röst. Ja, det är varmt. Ja. Ska vi se. Jag ska gå. Vi undrar hans figur. Och det som heter kanske någon. Här. Och kraften skyr. Och här han rysar det. Kamer med sinne för nu är det upp. Måse. Så vi det. Så får vi dricka. Jag ska mata ju sälarna. Nu ska mata sälarna. Vi ska mata sälarna. Med handen på hans bröst. Gå inte förstör din röst. Det finns efter Östersjön också finns det. När jag åkte med vaktningsbåt och såg jag en svensk här som stod och simmade efter båten. Efter vaktningsbåten. Ja. Så i Östersjön finns det mycket sälar.
Ja. Och det kostar ingenting. Nej. Ja. Det är också med den här båten. Den här båten man kan åka med SD-kortet. Som till Vaxholm. Just det. Och fri. Ja. Ja, då ryser det. Damer med sinne för struktur. Vänd den glade magan som sprutar av sin. Har en vacker hustru, hon står i hans kritik. Och det kommer det! Och från munnen langas brödet till disken där hon står. Men om den glade bagan vill svalka sig någon gång bland damer i butiken som lyssnar till hans sång och säger hustrun vänligt med handen på hans bröst, gå inte ut från din måde drar. Förstör din röst. Ra-raj, raj, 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 på. Men
Oj, då är det igen. Jag också. Ja.
Vargarna för spik. Det är vargarna för spik. Det är vargarna. Gå där borta nu och sätta den. Jag har borta visat vad Dekan sa om dricker nytt. Nej, ingen toaletter. Det är ju som toalett. En personal. Den går här då. Hästar vi. Hästar vi. Hästar vi. Kolla. Du får ta ut... ut vissa djur så här som folk inte har råd att gå till ditt bort, sa han. Japp. Nej. Jag är inne i buren där. Det blir som helgen man. Så ja, det var det. Varmt va? Gå inte och du förstör din röst. Det är park. Kom igen. Kom igen. Mamma, för helvete, det är ingången när vi kommer in ju. Här är hästen. Det är bäst med. Det är hästen. Jag menar för dig. Vill du rida skogen? De har ju ridskola i Hägersten också. Vill du vara? Jag vill ha Hägersten. Okej, jag var ju, vet du, jag var först var jag och red i, vet du. Ågesta, som var farsfar, så jag hade inga ridskola. Ågesta ridskola var jag. Sen var jag, i slutet var jag på ridskolan i, vad heter det? I A, vet du igen. Ryksoxa. Handen på hans bröst. Gå inte ut från din bedrag. Förstör din röst. Raj, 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 det finns hos knut, som jag. De har visst hos safari uppe i Fyrebyt, nej typ i Fyrebyt, uppe i, vad heter det? Uppe i Grislehamn, det sa Helena. Helena, de åkte på sångare kvar på Facebook. Jag är van att vara en hästare. Vad var hästen här då? Och grisa. Det är vildsvin. Stå här. Här står jag. Här, vildsvin. Ja, en duva också.
fågeln som igång med. Det är också, oh, jävlar. Ett gäng. Bland damer i butiken som lyssnar till hans sång och säger hustrun vänligt med handen på hans bröst: gå inte ut, Björnrike. Det är Björnrike. Ja, Björnrike som är. Jo, nej. Vi går på det här. Han tar med skuggan. Björn, här är mycket ett gran. Det är en gran. Gran, byva. Hon går där också. Det är hon går. Då blir det. Det är bara ett par. Nej. Ryser det damer med sinne för skulptur. Hej, hej, så stig. Men glade vare. Som har kvar den här bron. Det var ju någon. Kommer jag. Jag går med. Bagan vill svalka sig någon gång bland damer i butiken som lyssnar till hans sång. Nej, jag tror de ligger i skuggan. Och så varmt tror jag. Med handen på hans bröst. Gå inte ut florin och det drar och förstör din röst. Nu har jag kommit på hösten, nu är det inte bra, men det är svagare. Här, nu är det där. Hit ska vi gå. Finbergsgården. Kanonska ljusen. Vi går tillbaka. Kanonska ljusen, vi går tillbaka. Men nu ska ljusen borta. Ljusen, vi går tillbaka. Nu går... Ja, nu ser vi sista val. Innan vi går till den här, vet inte. Nu är det kul, vet inte. Det är den här. Vi bor här. Man kan bo på Skansman. Ja. Oj. Vad får fågel? Vad får fågel i vägen? Vet du var det ligger? Det är ett problem. Det var så snygg mat för någon som kampade i på djurparken. På, vet du? Vet du? Ja, därför fick ha påfågeln inne. Så därför man ska få den här ute. Där inne. Finbergsgården. Finbergsgården. Det är Finberga. Finbergsgården. Går Finberga någon? Går Finberga någon? Det ligger en här borta.
gå här och kolla. Vet du det? Nej, det går. Då är det. Gå skugga. Och han liknar till det yttre. Rönung och kraftfull kyl. Och när han trålar delen och sjunger högt i dyr. Ja, då ryser det i damer med sinne för skulptur. Nu har vi kommit till Skansen. Skansen ligger i Stockholm. Det har Stockholms kommun och Stockholms stad. Här har vi stora hus. Så det är ganska kul det här. Mamma! Här går man. Mamma, kom nu. Mamma, här är jag. Kom. Snälla. Snälla, det är hus här. Kom. Snälla. Jag vill inte. Kom då. Och där då. Nej, det är djur här. Det drar och du förstör dig. Kom nu. Kom nu. Unge. Peace.
ska kolla. Bara skoj. Badebagan vill svalka sig någon gång bland damer i butiken som lyssnar till hans sång. Handen på hans bröst.